känner du när det skrivs negativt vinklat om din ort? Jag blir besviken, för jag själv är en blivande journalist, jag studerar. Och jag känner mig så besviken för jag tycker de tar upp det dåliga. Och jag vet att de gör det enbart för att, jag vet inte, det känns som att man vill upprätthålla den här bilden. För alla tror så här om Husby. Och sen alltså om man ändrar den där världsbilden, då blir det lite så här, oj. Alltså folk börjar tänka till. Och jag tror att man vill bara köra på samma sätt. Alltså för egentligen det är så många som har en bild och de vill inte ändra på sin bild. Och det är tyvärr så det är. Ja, alltså det är ju tråkigt. Ja, verkligen. Jag är verkligen från Öxnehaga som är en förort här i Jönköping. Och alltså jag har ju bott där, så jag vet ju hur det är. Och det, jag känner mig säker. Men det ser man inte i tidningarna, det ser man inte online. Nej, man det får inte se vad som händer. Nej, på riktigt inte. Liksom. Jag har inte läst så mycket negativt om Ängelholm. Men om det skulle stå något negativt om det, så kanske jag inte skulle bli så jätteglad om det, för att jag tycker väldigt mycket om min stad. Ja, jag tycker inte de skriver så himla mycket faktiskt. Jag tycker att alltså, de skriver nästan ingenting om där jag bor. Ibland blir jag frustrerad när det skrivs negativt, när det vinklas negativt när det skrivs om en förort. Till exempel när något bra, till exempel någon fotbollsturnering, någon konsert har hänt. Och istället för att media ska skriva om konserten och hur bra det har gått, så skriver de kanske om ett litet slagsmål som hände någon timme efteråt. Jag tycker att det är jättesynd att människor får en sån fel bild om just min förort, för att så som det beskrivs i sociala medier så är det inte alls där, utan det är motsatsen. Det kanske finns lite kriminalitet här, ja, men det är inte så att det har tagit över hela typ staden eller förorten. Det är massa kärlek här. Det känns dåligt. För man får ju en bild i sitt huvud av hur exempelvis Husby ser ut, eftersom det är mitt hem. Och folk vet inte hur det känns att bo i Husby om man själv inte bor här. Så när man redan bildat en uppfattning, så tror man att jag är som, om man träffar mig exempelvis, så tror man att jag är så som man beskriver. För jag är en ort, förstår du? Det tar i mitt hjärta när det snackas jättedåligt om Malmö och speciellt förorterna i Malmö, för att det finns både positiva saker och negativa saker i förorterna då. Så folk som inte bor i förorterna vet inte hur det känns, eller vet hur, alltså de vet inte hur människorna i förorterna har det. Väldigt, väldigt upprörd, för att det ger en bild som inte faktiskt stämmer ihop med verkligheten, för att Malmö har så mycket kärlek inom sig och så mycket gemenskap trots allt det dåliga som sker i staden och i dessa förorter. För att ja, när jag går in till Rosengård så vet jag att jag har familj där. Även om det är människor som inte är biologiskt kopplade till mig, så vet jag att det här är min familj, för att jag har en så stor gemenskap till dem. Det är så många traditioner, kulturer, så mycket som går ihop alltså, med varandra. Så när människor målar upp en så negativ bild, det är ju klart att man blir upprörd, för att man känner sig attackerad på ett sätt och vis. För att det är ju inte så det är. Och när människor går emot någonting du står för så starkt och du älskar så starkt, det sårar den djupt faktiskt.